Min pappa är verkligen... alltså verkligen så här, världens bästa människa. På riktigt liksom. Jag vill vara som min pappa. Han är min idol. Nu skulle jag vilja göra en grej. Jag skulle vilja att min pappa kommer på scenen. Se nu hur cool min pappa är. Min pappa har gått igenom sjuka saker. Alltså folk hade ju kollapsat ifall de hade gått igenom en tredjedel av det han hade gått igenom. Och min pappa kan vara en decent person efter det. Och vara snäll. Och bry sig om andra. Och bara såhär vara kärlek. Alltså då ska jag ska ju bara hålla käften och bara göra efter. Det här är något av det vackraste.